Hej, Alexander från Komplett.se. Idag har jag fått en liten udda leverans ifrån Corsair och det är nämligen en laptop som vi har fått skickade till oss. Och för er som inte har sett en sån här produkt tidigare så kan man väl ganska enkelt förklara det som så att det är en lösning för folk som vill sitta exempelvis i soffan och gamea, kanske framför tvn eller liknande. Så att det är helt enkelt ett stöd då, helt enkelt som man ska sätta då i knät och helt enkelt för att kunna ha mus och tangentbord framför sig då utan att det blir struligt. Så att ha musen på soffan eller liknande kan ju kanske inte vara den absolut bästa lösningen alla gånger. Vi tänkte i alla fall packa upp den här och se lite hur det ser ut och ja, kolla över vad Corsair har tagit fram helt enkelt. Så häng med! Vi ska se om vi kan få upp den här. Sådär. Sådär, då har vi alltså packat upp allting som fanns inne i lådan och det som hängde med var då självklart en strömadapter till själva lapdoggen, kablar till som man kopplar ihop med strömmen och självfallet samt en USB-kabel in till datorn. Instruktionsmanual, ett så här soft foam stöd samt även en skruvmejsel som du kommer behöva använda till att lossa de här då helt enkelt för att kunna dra kablar och liknande. Och den här är sedan fäst med magneter här på undersidan som gör att den bara klickar på plats. Och sen har vi då självfallet också huvudmodulen och här är då tanken att man ska montera in tangentbordet och som den är monterad just nu så kommer ett K65 tangentbord att klicka i här perfekt. Sen går det även att plocka loss den här lilla skivan och därmed då frigöra plats att man får upp till ett K70 tangentbord. Och jag tänkte att vi skulle montera ett sådant senare och se lite hur det ser ut faktiskt. Här bakom och under de här två plattorna helt enkelt så att det är tanken att man ska dra kablar. Och här har man även då satt dit en musmatta av lite hårdare plastmaterial helt enkelt. Kikar vi lite på ingångar och sånt så finns det två stycken USB 3.0-kontakter här som man kan koppla in exempelvis ett headset eller liknande. Eller om man har ett USB-minne eller så som man vill ha inkopplat. Och sen här på baksidan så sitter även då själva strömingången samt en USB 3.0-kontakt som man då ska använda för att koppla in till datorn. Och det finns även en liten LED-diod där som indikerar att den får ström korrekt. Hela laptopen går också i samma finish som K70 tangentbord och den är faktiskt riktigt snygg. Men vi får se helt enkelt hur det ser ut när det sen väl är monterat. Så jag tycker vi sätter igång med det. Sådär. Då har vi öppnat upp hela insidan och här kan man ju då se att det är K70 tangentbordet som vi har tänkt. Det passar in perfekt. Och här kan man ju då sedan dra kablarna helt enkelt. Så att vi kopplar in den här direkt. Ska se vilken som är rätt. Och så finns det även lite hål här i botten som man kan använda till att dra kablarna lite snyggare. Sådär. Det sista vi nu har kvar att göra, det är bara att koppla i kabeln från laptopen till strömadaptern samt trycka in USB-kabeln i vårt system. Sen är vi good to go.
Sådär, då var allting inkopplat och klart. Och jag måste ändå påstå det att Corsair har gjort hela den här lapdagen riktigt, riktigt snyggt. Sättet som tangentbordet smälter in tillsammans med själva lapdagen gör att man får en känsla av att de här två produkterna verkligen är ämnade för varandra. För det, designen är i alla fall hur schysst som helst. Själva vikten på själva lapdagen är inte alls farlig heller. Den ligger på lite drygt 2,6 kilo. Och i och med själva skumgummin som är under till så känns det inte alls jobbigt att ha den i knät. Så känslan på den här är faktiskt riktigt, riktigt schysst. Värt att notera också är att storleken på själva lapdagen ligger på lite drygt 735 mm gånger 260 och sedan då har en höjd på, eller en tjocklek rättare sagt, på 95 mm. Så att storleken är ganska lagom faktiskt. Musmattan är ändå tillräckligt stor för att man ska kunna spela FPS-spel och liknande. Så att helt klart en schysst produkt. Någonting jag även glömde bort att nämna tidigare är att de USB 3.0-kontakterna på sidan utav lapdogen har även stöd för fast charging. Så att vill man ladda sin mobiltelefon eller liknande så går ju det riktigt smidigt. Det var allt vi hade att visa upp denna gången. Tyckte ni om det ni såg? Likea gärna videon och subscriba självfallet till vår YouTube-kanal ifall ni vill se fler sådana här videos i framtiden. Glöm inte heller bort att följa oss på våra sociala medier så får ni reda på helt enkelt när vi lägger upp sådana här videos i framtiden. Ja, tills nästa gång så får ni ha en fortsatt trevlig dag och ta vara på sommarvärmen som ändå råder just nu. Tack, hej!